Så det är dags för LTGS att undersöka Sebede herrgård. Så följ med oss på våran paranormala resa genom Sverige. Då var det dags för LTGS att utföra ytterligare en undersökning och denna gång står Sebedas herrgård på agendan. Herrgården ligger strax utanför Borås i ett samhälle som heter Viskafors. Då har LTGS tagit sig till Viskafors, ett samhälle strax utanför Borås. Tidigare var det här Viskafors prästgård under 1700- och 1800-talet. Idag så heter det här Sebedas herrgård. Här bedriver man ett chokladcafé, man har också en lagerverksamhet och också en gårdsbutik. Gården består av tre byggnader. Herrgården fungerar idag som en familjebostad samt butik. På bottenvåningen finns gårdsbutiken där man hittar allt inom choklad och te. En av ägarna till herrgården och grundare till Sebeda Chocolate är Kersti som gärna berättar om herrgården och om sina egna upplevelser i huset. Nej, men här var det ju när den här soffan inte var, den satt där och så den soffan gick ju sluta där och så satt min son här i en stol och jag satt där. Så satt vi och halvsov i soffan, stirrade bara på tv och var supertrötta. Så satt vi helt stilla, så vi satt och nästan och sov. Så lyfte stolen rakt upp och den lyftes nog en 10, 15, 20 centimeter över marken. Så det var som buff, duff, så hela Elry lyftes ju. Han var inte jätteliten, han var ganska stor. Men först på kvällen så hade ju min yngsta dotter upplevt där nere och sprang ner för trappen här och så gick ut så upplevde hon ju änglakören i rummet där nere så att hon sprang upp och vågade inte gå ner igen och hon gick ner en gång till och så tittade hon åt andra hållet skulle gå till köket och då ser hon ett stort ansikte genom dörren ut mot köket som sprang upp, sen vågade inte hon gå ner mer, sen var det kört så vi gick ner och gjorde lite kvällsmat så kom vi upp och sen när vi la oss för att ta storyn kort. Så då sov hon med mig inne i vårt sovrum där inne. Och så hade vi barnens kusin som var väl i 20-årsåldern som var hälsa på som sov där inne i det rummet. Och vi gick och la oss och hon hade en sån rutin att direkt när vi hade lagt oss, då hon var inne på rummet så gick hon ut därifrån, gick här bara, man hörde precis hennes steg och så gick in toan som är där badrummet och borstat händer och göra sig i ordning. Och sen gick hon tillbaka. Men just då så trodde vi nästan att det hade hänt någonting, för det var precis som att hon gick ut och sprang fram och tillbaka här i vardagsrummet. Så överallt sprang till soffan och puttade soffan mot väggen eller mot trappan och sprang tillbaka. Det var så tydligt så vi nästan blev lite oroliga att hon var ledsen eller något hade hänt. Och så sen på morgonen så kom min mor in när hon levde. Så hon bodde där ute i den flygen där ute. Och min far var här och hälsade på, han bodde också ute i den flygen. De kom in och så satt vi åt frukost här nere vid matbordet i matsalen allihopa på morgonen. Lite försiktigt, min yngsta dotter, att var det någon som hörde något igår, säger hon. Och, för det var som en änglakör där, pekar hon. Ja, jag hörde verkligen en stor kör som var utanför. Det var väl först så att min mamma sa att hon hade hört en kör där. Och sen kom min far som inte alls tror på sånt här och säger det också att jag hörde den också. Så det var lite häftigt. Och så frågar jag då barnens kusin som sov där att snälla du, vad gjorde du igår kväll? Jag menar, du sprang rakt överallt i hela vardagsrummet. Nu får du liksom berätta vad som hände. Nej, sa hon. Jag gick och la mig precis som vanligt. Men vad gjorde ni? För ni pratade ju hela natten.
Så nej, sa jag, vi släckte och undrade vad du höll på med hela natten. När jag ställde mig där borta så såg jag i ögonvrån att ljuset fladdrade till precis som att någon gick förbi. Men jag tänkte att det kanske var någon som gick där inne eller om det var någonting där utanför. Sen såg jag att Linda tittade också dit. Och då hade hon också som sett en liten, som en skugga. Ja, en skugga som gick fram och tillbaka. Tre gånger nu. Detta rum hade en av barnen i familjen som sovrum. Men det tog inte lång tid innan man fick byta rum eftersom barnet ofta blev störd under nattetid. Barnet kände ofta tryck vid benen och kände att någon tog tag i fötterna och drog ner täcket på golvet. Idag används rummet som gästrum. Då kan det komma att någon verkligen... Ursäkta, jag har brutit med någonting har hänt. Ja, det är för mig allt. Nu måste vi koppla upp. Vilken? Ja. Jag kollar. Du kan blinka. Ja, när de... Varför slutar den funka? Jag provar att stänga av kameran. Men här känner vi, jag och barnen, ofta att vi blir som förföljda. Att det blir liksom att man bara vill... Oh, vem är bakom så här? Oh, så vill vi bara springa upp för trappen. Och det blir som verkligen att man tittar så här och vill ta sig snabbt upp för trappen. Så det är en sån här klassisk grej. Och så kan det vara helt lugnt och sen bara boom en kväll. Och det är ofta på kvällarna som det kommer. På dagen brukar det inte vara så farligt, men på kvällarna... Och då är det så intensivt att det verkligen är att det är någon där liksom. Och det känns som att de bara ska rycka tag i. Fast inget, det känns inte som att det är något farligt. Men det är precis som att om du springer upp för trappen och jag jagar dig, så är det jätteobehagligt liksom att någon tar tag i dig. Så att så känns det ungefär, att det är någon med. I trappen som leder ner till källaren har en av familjemedlemmarna sett en gammal ådrig hand greppa tag i trappräcket längre ner för att hasa sig upp. Och likadant här uppe i trappen så har det hänt två gånger som jag vet att när vi har tänt den lampan, eller om vi har ju den tänd ofta på kvällen, och så satt jag i soffan och så är jag plötsligt bara boom, eller jag hade släckt lampan och så sitter jag i soffan och den tänds igen snabbt. Och då var jag totalt säker, för då hade jag gått upp här, för det här kom ju upp med te liksom, och så hade jag alltid en tallrik med någonting att äta. Då ställde jag ner tekoppen och så liksom släckte jag lampan. Då visste jag liksom att jag hade släckt den. Och så satt jag i soffan och så boom, så tänds den. Det hände två gånger. För då var jag, just det, jag jobbar ju ganska mycket. Så det är ju mycket jobb och jobbar mycket kvällar. Och vi har mycket för oss och så. Så har det varit väldigt mycket för mig och oss med jobb och sånt. Och min mamma, deras mormor, då, när hon bodde, hon sa det att du måste liksom lugna dig lite. Så ta det lugnt och jobba inte lika mycket. Det pratar vi om så. Och precis efter att hon hade dött, så på kvällen skulle jag gå ner här och fixa räkningar eller någonting. Och då, den här dörren är ju jätteenkel att få upp. Den går ju knappt att stänga liksom. Det är om man tar bort den här. Den är liksom, nu sitter den där i vägen, men det är liksom en vanlig enkel dörr. Så. Och då när jag hade den, så var dörren, jag fick inte upp den. Alltså någon höll igen dörren här. Och jag stod länge liksom och trodde att någon skojade med mig på baksidan. Och då fick jag den här känslan att det är mamma som håller för dörren. Jag ska inte in på kontoret nu. Liksom. Se, då börjar jag med vårat vanliga EMF-svep. Jag har en gaussmätare med ljud. Och jag har den traditionella K2-mätaren också. Så vi börjar här på botten, våningen på herrgården här. Här har vi ett akvarium som är utslag. Vi tar och går upp på våningen här också. Nu går vi in i det här rummet där en av familjemedlemmarna tidigare hade sitt rum, men som inte kunde sova. Och så ska vi titta om vi har några värden. Här ägarens son lyftes upp ur fåtöljen där.
någonting här. Vi mäter här vid dörren. Och den här dörren, sist vi var här, var riggade inför inspelningen här, så öppnades den av sig självt. Så den här ska vi ha lite koll på i natt. Ta lite värden här. Ingenting just nu. Vi är nu utanför gårdscaféet här och tar in och gör ett EMF-svep. Så häng med oss in här. Innan vi startar vårt EMF-svep här inne så berättade ägaren precis, Kersti här, att hon kom ut till den här byggnaden innan vi kom hit. Helt säker på att hon har släckt alla lampor och att hon har låst dörren här. När hon kommer hit så är dörren öppen och lampan här i hallen är på. Som sagt, hon är helt säker på att allting var släckt. Så att hit ska ju definitivt komma ikväll. Då kör vi ett EMF-svep här i cafébyggnaden. Nu börjar mitt hjärta rusa, vänta. Men då får jag reagera så. Jag har rysningar på fan. Precis, jag har rysningar på höger. Kolla på den här. Ja. Varför kom det? Jag fick det i hjärtat. Står i rummet här i cafébyggnaden på andra våningen. Jag känner av det, jag vet inte om ni ser det, men armarna står rakt upp i det här rummet. Brorsan känner samma sak. Hans hjärta fick rusningar precis. Så att här ska vi också vara ikväll, tror jag. Det kommer i nacken, vad coolt. Jag känner mig här nu. Här försvinner. Jag känner inte av det här. Nu känner jag bakom mig. Så ja, här. Det var det. Jag kände också att det... Kolla. Ja. Han bara knottras på den här. Vi kör lite till alltså, hela nacken. Kolla mina armar, det är som det ser mina armar här, så det är helt statiskt där nu i rummet. Kyla bakom mig. Vinddrag. Är det en dörr där? Vi har nu kört vårt EMF-svep i hela det här kaféet, både bottenvåningen och övervåningen. Hittade inga onaturliga EMF-spikar, så att dyker upp någonting här ikväll så är det någonting annat. Då ska vi gå in även i Cebedas chokladlager här och göra ett EMF-svep. Så häng med oss in. Här på övervåningen och kika om vi får någon EMF-träffar. Vi hade inte heller några EMF-träffar inne här på chokladlagret. Så att även här, om vi får någonting senare i natt, så är det någonting annat vi får på mätarna. Efter att Kersti berättat om sina och familjens upplevelser samt vårt EMF-svep var det nu dags att rigga vår utrustning och påbörja undersökningen av Cebeda herrgård. Vem är det? Vad konstigt i det. Ja. En dörr. Batterier slut. De är full. Vad är det här? Nej, det är inte tömmer hela, det är helt tom. Filmar du det? Mm. Är ny, kan du gå och hämta en ny till walkie? Ja, men jag måste stänga om. Det finns inga batterier. Vi måste ha... Jag lägger den här på dig. Jag måste ta Sofias. Eller? Ja.
Mycket grejer med elektronik har ni här i alla fall. Nu tömmer våra batterier på alla grejer. De brukar hålla typ i 2-3 dagar. Som Kersti tidigare berättat så har familjen upplevt ett stort obehag i trappen upp till den andra våningen. Och de beskriver känslan av att bli jagad av något de inte ser. Vi hade även ett antal olika tekniska fel på vår utrustning just vid den trappen under riggningen. Och vi fick snabbt känslan av att någon eller något inte ville att vi skulle dokumentera om vad som hände på gården. I analysen lyckades vi även fånga detta. Och kom ihåg, ingen var vid trappen vid övervakningscentralen vid det aktuella tillfället. Men teknikproblemen slutade inte där. När vi kom upp till andra våningen så dränerades våra fulladdade walkie-talkies helt utan anledning. Se, då sitter vi på bottenvåningen här i herrgården och ska köra vår första ekobox. Jag har kört igång zoomen. Och för information här så har vi nu 3 stycken olika EMF-mätare. Gaussmätare också. Så att om det är någon som är här och vill ta kontakt så kom gärna nära de här så indikerar de att ni är nära oss i så fall. Och kom gärna igenom Echo också. Är det någon som är här med oss nu? Ja, jag är här. Är det någon som är här med oss nu? Ja, jag är här. Vad heter du? Vad heter du? Kan du säga ditt för- och efternamn? Kan du säga ditt för- och efternamn? Har du bott här på herrgården? Har du bott här på herrgården? Hur många är det som finns här på herrgården? Hur många är det som finns här på herrgården? Kan du säga hur gammal du är? Kan du säga hur gammal du är? Är det någonting du vill hälsa oss? Är det någonting du vill hälsa oss? Finns det några barn på den här herrgården som finns kvar? Finns det några barn på den här herrgården som finns kvar? Finns du nära oss nu? Finns du nära oss nu? Då säger vi hej då. Jag tyckte vi fick några väldigt bra svar, tydliga svar här i början. Spännande. Först fick jag en helt annan känsla att det var en annan person i början. Och sen plötsligt så ändrades rösten helt och fullt. Ja. Sen tyckte jag att det först, precis när jag sa vem det var först, så kände jag att det var nästan så jag kände igen en person. Men sen var boom, så var det inte det mer. Okej. Tyckte jag, så att nej, det var något annat. Spännande. Vi kör ytterligare en Echobox-session i samma rum. Echobox nummer 2 då. Har vi någon som är med oss här? Har vi någon som är med oss här? Är det en kvinna eller man? Är det en kvinna eller man? Är det en kvinna? Är det en kvinna?
Känner du Kerstin? Ja. Känner du Kerstin? Ja. Är det någonting du vill hälsa henne? Är det någonting du vill hälsa henne? Kan du säga ditt för- och efternamn? Kan du säga ditt för- och efternamn? Brukar du gå på de här våningarna? Brukar du gå på de här våningarna? Är det någon som har dött i det här huset? Är det någon som har dött i det här huset? Har det här varit en prästgård? Har det här varit en prästgård? Hur många är vi som sitter i det här rummet nu? Hur många är vi som sitter i det här rummet nu? Kan du säga ägarens namn? Kan du säga ägarens namn? Vad heter företaget som hon bedriver här? Vad heter företaget som hon bedriver här? Vill du att vi ska gå ut till någon av de här flyglarna? Vill du att vi ska gå ut till någon av de här flyglarna? Finns du i kafébyggnaden? Finns du i kafébyggnaden? Vill du att vi ska gå upp? Vill du att vi ska gå upp? Sista chansen att säga någonting. Sista chansen att säga någonting. Säger vi hej då. Nu ska vi, jag och Linda, gå in här i den här flygeln. Det är kaféverksamhet där. Och där har personalen känt av lite energier. Och även några av dem som bor här har också känt att det händer lite grejer. Så nu kör vi. Och jag är lite skakig. Nej, ta det lugnt. Det kommer säkert pipa lite när vi går. Nu går vi upp på övervåningen, så nu är vi tysta. Som sitter här i soffan och filmar. Om det är någon här, är det någon som vill säga någonting, hälsa någonting till någon? Vad är det då? Vad var det här inne? Jag också tror. Ja, det var det. Jag ska gå in där då. Gud, det känns som att du utgår för. Snett, mörden är sån i den. Gud. Vilken känsla. Jag vet inte om det kan vara rummet, att det är golvet. Det är som att man står och svajar. Mm. Oh, gud, vilka rysning jag fick. Åh, oh, fy. Oh. Kolla. Se. Så att hon syns.
Är det någon som är här? Har ni någon hälsning till någon här i huset? Eller huset bredvid? Gör ett litet ljud om det finns här. Nej, inte jag heller. Vet du varför? Efter att undersökningen av kaféet var genomförd var det nu dags att utföra en ekovox-session på ovanvåningen i herrgården. Då kör vi ytterligare en ekovox och vi är nu på ovanvåningen. Är det någon som är här med oss? Är det någon som är här med oss? Kan du säga ditt namn? Kan du säga ditt namn? Hur många är det som är här nu? Hur många är det som är här nu? Kan du säga någons namn här inne? Kan du säga någons namn här inne? Vad heter du? Vad heter du? Vill du hälsa någon någonting? Vill du hälsa någon någonting? Finns du kvar här på herrgården? Finns du kvar här på herrgården? Var det du som lyfte den här stolen bakom mig? Var det du som lyfte den här stolen bakom mig? Kan du säga ditt för- och efternamn? Kan du säga ditt för- och efternamn? Kan du öppna dörren som är jämte sovrummet där? Kan du öppna dörren som är jämte sovrummet där? Kan du visa dig framför kameran nu? Kan du visa dig framför kameran nu? Vill du hälsa oss någonting? Säg det sista nu då. Vill du hälsa oss någonting? Säg det sista nu då. Då säger jag hej då. Ekovoxen gav en del spännande svar som jag skickat vidare till ägaren av herrgården. Vi beslutade oss för att gå ut ur herrgården till något som de kallar grottan. Grottan liknar en underjordisk källare som idag används som förråd. Nu kör vi en ekovox nere i grottan också. Starta nu. Finns det någon här nere? Finns det någon här nere? Vad heter du? Vad heter du? Vill du ha hjälp? Vill du ha hjälp? Kan du visa dig framför oss?
Kan du visa dig framför oss? Jag mäter här i handen. Kan du visa dig för oss? Kan du säga mitt namn? Vad heter hon som äger den här gården? Då stannar vi, jag vill säga hej då. Under hela kvällen lät vi vårt övervakningssystem spela in i de rum som vi kallat för hotspots. Detta är vad kamerorna fångade. Då var det dags att försöka summera ihop Cebedas herrgård. Detta är vår första undersökning där vi inte känt något större obehag, utan det som eventuellt finns där är av en vänligare karaktär. Det är också den första undersökningen där vi haft så många tekniska fel på utrustningen på en och samma gång. Här kan vi bara spekulera om det var tillfälligheter eller om det var någon som inte ville att vi skulle undersöka herrgården. Men vi lämnar inte gården helt tomhänta. Vi fick med oss en skuggfigur i trappen där familjen känt ett obehag samt ett antal bra svar under våra ekosessioner. Vårt starkaste minne var den märkliga känsla samtliga medlemmar fick när vi gick in i kafébyggnaden och upp på ovanvåningen. Denna byggnad kommer vi att undersöka igen om tillfälle ges.